Vax mellan väggar kallas inom biodling det tunna ark av bivax som biodlare använder som grund för bina till att bygga vaxkakor på. Vax mellan väggar kallas även mellanväggar, bivaxkakor, vaxkakor, vaxskivor, bivaxplattor eller bivaxark. Vax mellan väggar tillverkas av överskott av bivax från biodling. Gamla vaxkakor, där bina haft larver, smälts och rensas från kokonger och andra rester. Avtäckning av honungsramar ger också ett överskott av bivax. Det rensade bivaxet gjuts eller valsas och präglas samtidigt med ett sexkantigt mönster. Ett mönster av celler som honungsbin annars skapar om de bygger upp vaxkakor helt på egen hand. Vax mellan väggarna smälts in i trådade ramar eller monteras i en skåra på vissa ramar. Vax mellan väggen fungerar som grund för att stimulera och täcka ut vaxbygget över ramen. På vax mellan väggarna bygger bina ut celler åt båda håll till färdiga vaxkakor. Vax mellan väggar används förutom till biodling för till exempel rullade bivaxljus. Vax mellan väggar är också enkla att bryta och dosera till olika recept. En del biodlare tillverkar egna vax mellan väggar av bivax. Andra skickar sitt bivax till vaxrenseri och får tillbaka färdiga vax mellan väggar. Vax mellan väggar säljs annars av en del biodlare och hos biredskapsförsäljare.